I SVT Agenda skulle Miljöpartiets Märta Stenevi och migrationsministern Maria Malmer Stenergard debattera migration. Men vad handlade debatten om egentligen? Ja, det blev ett typexempel, ett skolexempel på hur politiker och media förvirrar och irrar bort debatten från sakfrågan, kan man säga. Vi kan titta på ett klipp. Jag skrev en artikel nyligen där hon skulle prata om migrationen i Sverige. Och använde uttryck som motsvarande värdeladdning i Sverige skulle kanske vara att börja prata om folkutbyte i befrämdung. Jag har haft många tyska bekanta som har reagerat oerhört hårt på detta därför att det är en direkt signal till högerextrema. Och jag tror här... Maria Malmer Stenergard svara på den anklagelsen om überfrämdung, då är ett uttryck som används i den artikeln. Jag har fått frågor av journalister om detta och vi har rätt ut de oklarheter som har rått. Det är inte ett uttryck som jag använt eller som den översättningsbyrå som regeringen använder sig av har haft med i artikeln som vi skickade in till tidningen. Däremot har tidningen i webbversionen skrivit en ingress där de själva har använt det här ordet och det står de själva bakom. Ja! Alltså, det är ett typexempel på hur då vänstersidan här i form av Märta Stenevi går till attack genom att använda ett tyskt ord på en tysk webbsida för en tidning. Istället för att diskutera den svenska migrationspolitiken och kallar det då att ministern är högerextrem eller går högerextremas ärenden. Alltså, så långt bort från sakdebatt som möjligt vill de här partierna på den här sidan ha det. De vill inte prata om de problem som finns i Sverige. De vill inte diskutera vilka lösningar man ska ha utan ska bara attackera genom fjantiga frågor. Alltså här var ett ord som då en tysk tidning hade använt i sin ingress. Alltså redaktionen på Die Welt hade skrivit in ett ord i sin ingress. Och det använde Miljöpartiet i en diskussion om svensk migrationspolitik. Alltså det är bara, kan bara finnas ett syfte och det är att döda debatten. Att hindra debatten. Att stoppa Sverige från att lösa de stora problem som vi har. Ja, men precis, för Miljöpartiet var ett av de partier som faktiskt kastade ur sig epiteter mot högern och speciellt vi säger Sverigedemokraterna under valrörelsen. Då högern blev ju kallad blåbruna, så det är inte något nytt att de gör så. Hon använder ju högerextrem i sitt eget språkbruk här, va? Precis, men varför tror du att de håller på så här? Varför vill de döda debatten? Därför att de har inga lösningar. De har inte ett enda fungerande förslag. Hon tar upp en del saker här, men det har de ju haft 8 år på sig att göra. Men det har inte funkat. Situationen blir bara värre och värre och värre med den politik som Miljöpartiet, Sossarna och Centern har fört. De har liksom ingenting att komma med och då ska de sabotera debatten. Alltså ett ord som journalister har skrivit använder hon för att inte diskutera det som faktiskt behöver göras. Men moderaten då, eller journalisten i det här fallet, i själva moderator för debatten, har han försökt leda debatten till mer sakligt politiskt eller... Nej, alltså, i det här fallet så var det Stenevi som tog upp ordet och då är det ju inte orimligt av en journalist att fråga vad menar du med det? Men sen har ju det här utbytet blir ju kärnan i det som sen rapporterades i andra medier från Agenda, så är det liksom denna del man slår upp. Ja, det kan bara finnas ett syfte. Man vill inte ha en seriös debatt om det här. För man vet att de som är för en stor migration har inga svar på hur man ska lösa problemen. Och då vill de hellre sabotera debatten genom att kasta ut epitet, kritisera enskilda ordval som då i det här fallet inte ens ministern har använt. Det är så fjantigt, det är så lågt, det är så skadligt för den svenska demokratin att vi inte kan ha en seriös diskussion om samhällets viktigaste frågor. Precis, för den seriösa diskussionen har då avbrytits av Märta Stenevi. Men jag undrar, vad hade Maria Malmer Stenergard att komma med till den här migrationsdebatten? Vad skulle de prata om egentligen? Jo, det var ju den här kampanjen om att man ska kunna återvända. Om man inte jobbar i Sverige, om man inte vill integreras i Sverige så ska man återvända. Att man höjer signalvärdet på det. För att det var de ju båda överens om att det har funnits tidigare ett sånt här återvandringsstöd. Men nu kommer ju regeringen att mycket tydligare tala om detta. Och också då med de andra åtgärderna med visitationszoner och en strängare polis som ska kunna gripa in mot
mot gängkriminalitet och annat sånt där, så är det ju bra om de då som inte trivs i Sverige eller är här för att begå brott, att de förstår att de kanske ska lämna landet. Det är en utmärkt sätt för de som vill lösa problemen att tala om det, lämna landet. Trivs du inte här, dra. Mm. Ja, så debatten skulle handla om kom inte hit-kampanjen och migrationen, men som vanligt har Miljöpartiet försökt döda debatten och kasta ut epiteter. Tack så mycket Dick, och tack för att ni tittar på Riks.